den här direktivet kommer, om allting går fel, vara klart före valet. Så att valet är viktigt, men den här frågan är viktig före valet. Det här kommer nog avgöras i slutet av mars eller början av april. Upphovsrättsdirektivet är vad vi normalt kallar det nu. Och då är det det nya upphovsrättsdirektivet. Och inte det gamla som då är från 2001 när det klubbades. Det finns en positiv triangel av transparens och rättigheter för artister gentemot sina mellanhänder. Så att om en artist fått ett dåligt avtal med ett skivbolag och det visar sig att det är oskäligt, så kan man förhandla om det. Artikel 11 som är ny närstående rättighet för tidningsbolag, som gör att det journalister skriver hos dem, utöver att journalisterna har sin upphovsrätt, så får alltså förlaget en rätt till artikeln som sådan. Och vilket gör att man inte kan återpublicera den. Inte bara tidningar, medieföretag eller? Förlag, det är förlag. Tidningsförlag, och sen så finns det en definition av vad som utgör tidningsförlag. Och sen så är det artikel 13 som är en skyldighet för plattformar att antingen licensiera allt upphovsrättsskyddat material som läggs upp. Allt upphovsrättsskyddat material som läggs upp. Eller ha filter som plockar bort upphovsrättsskyddat material innan det läggs upp av användarna. Så det är alltså ett sätt att filtrera bort upphovsrättsintrång på nätet, och skyldigheten läggs på plattformarna snarare än på slutanvändarna. I slutändan så blev det också att om man bara länkar, och länken enbart innehåller själva länken och kort utdrag. Mm. Som vi inte vet hur långt. Som vi inte vet, men förmodligen kortare än de utdrag vi ser idag. Och absolut inte med den lilla bildsnutten och sådär, utan i princip kan man säga, för att vara på den säkra sidan, så går vi tillbaka till blå länkar och så vidare. Hoppar 20 år bakåt i internettiden. Om man gör det så är man safe. Om man däremot vill ha en snygg länk så som det ser ut på Twitter eller Facebook idag, så kommer Twitter och Facebook vara tvungna att betala en licensavgift till förlagen. Hade förlagen inte velat att Google News skulle ha den här informationen och så vidare, så hade de kunnat stoppa Google News från att plocka in det. Det går att lösa. Men det de vill är ju att Google News ska göra exakt som idag, men betala dem pengar. Mm. Innan Google så sålde tidningarna mycket mer annonser. Mm. För det var det bästa sättet att hitta sina kunder för annonsörer. Tack vare Google och alla andra nätplattformar så finns det mycket bättre sätt mer riktade sätt att nå precis de kunder man vill ha. Och det gör att annonsintäkterna har flyttat från tidningsförlag till olika nätplattformar. Google är den absolut största i det här sammanhanget. Till exempel i Spanien, när jag var där i somras, eller jag är där rätt ofta, men senast jag var där, så har jag ju använt Google News ofta nu som en omvärldsbevakare. Mm-hmm. Och det funkade ju inte överhuvudtaget i Spanien. Google News existerar inte i Spanien. Nej, och det beror på att de tittade på Tyskland. Så att Tyskland införde en liknande lag som den vi nu har på Europanivå. Det är därför tyskarna har varit de som tryckt på den här lagen även i EU nu. För de tyckte det fungerar så bra i Tyskland. Det funkade inte i Tyskland, och då tänker de, om det inte funkar i ett land som Tyskland, då ökar det till hela Europa, så kanske det funkar där. I den slutliga texten så skulle jag säga att den är dålig, men den är inte skadlig. Under lång tid så såg det ut som att länkar skulle vara tillåtna, men inte om de innehöll rubriken till artikeln. För det var den linjen som parlamentets föredragande ville ha. Det har försvunnit nu i slutförhandlingarna. Så att då hade den varit skadlig. För då hade ju tidningsförlagen bara stoppat in sina artikelrubriker i länkarna, så hade de inte kunnat länka alls. Mm. Men det är viktigt att man gör en skillnad mellan den dåliga artikel 11 och den skadliga artikel 13. Mm. Under lång tid så såg det ut som att bägge skulle vara skadliga. Men 11 är nu bara dålig, om jag ska liksom klassa ner den. 13 handlar alltså om en skyldighet för plattformar där användare lägger upp upphovsrättsskyddat material att antingen ha licenser för allt material som läggs upp av användare, eller att använda best practice measures, det finns lite olika ord här, omformulerat som, så som faktiskt tanken är, filter. Licensen mellan dig och plattformarna har ju plattformarna redan löst genom användaravtalen. Problemet är ju om du i det materialet du lägger upp använder material som inte är ditt. Mm. Och då måste de ju ha säkerställt att antingen att du inte gör det, eller att de har licenser för det. På samma sätt som artikel 11 var till för att rikta sig mot Google News, så var artikel 13 i grund och botten tänkt att rikta sig mot YouTube. Och sen så kan man inte säga där ska bara gälla YouTube, så då gör man en formulering som gäller alla plattformar, och sen så skapar man undantag för Wikipedia och GitHub och ett par andra som lyckats lobba sig ur direktivet. Om man tänker då YouTube, så tänker man ju okej, de måste ha licenser för film och musik och
sådär, det som syns på YouTube. Men de måste även ha licenser för eventuella bilder som visas i bakgrunden på filmer. De måste ha licenser för all text som användare lägger upp i kommentarsfältet på YouTube. Eller för vilka bilder användarna har i sina avatarer. Det finns upphovsrätt på allting. Mm. Så får plattformen nu en explicit skyldighet att visa att de har licens. Och det gör ju också att upphovsrättsindustrin kan peka ut alla som då är mot direktivet som köpt av den amerikanska industrin. Mm. Om du använder en plattform, och oavsett vad man tycker om, de flesta använder plattformar i sitt internetanvändande. Det kan vara Facebook, det kan vara YouTube, det kan vara Twitch. När du gör det, allt du laddar upp kommer att filtreras. Om det finns material som filtret tror är upphovsrättsskyddat så kommer det du gör eller lägger upp blockeras. Samhällsdebatten gillar inte att vänta ett par veckor när det gäller aktuella skeenden. Samhällsdebatten kommer att bli lidande av att material plockas bort för att det råder en osäkerhet om det fick visas för att filtren flaggade det. Mm. Och det är ju problemet. Så att det som blir lidande blir den öppna samhällsdebatten och det fria ordet. Och eftersom YouTube vill ha content så hoppas musikindustrin att de ska få bättre avtal. Mm. Men det kan vara så att YouTube bara fått bättre filter istället. Mm. Eller ett mer aggressivt filter. Musikindustrin vill ha licens med YouTube för det är där nästan all musik på nätet finns. Men det är inte nödvändigtvis värt för musikindustrin att teckna avtal med alla små uppstickare som kommer utmana YouTube. Vilket gör att kravet på filter kommer alltså vara större på utmanare till YouTube än vad YouTube har själva. Så att vi får en effekt där det finns en stor aktör som dominerar marknaden ännu mer än vad den gör idag. Och är vi igång och puffar på saker så vill jag puffa för Pirat-TV som är en livestreaming. Vi kommer dra igång 16 mars och sen köra varje lördag framöver där vi kommer prata om upphovsrättsdirektivet och om andra digitala frågor som är på gång på EU-nivå och på svensk nivå. Tusen tack för att ni hängde på här och fortsätt häng på en sak idag också. Och så håller vi den här grytan kokande nu för det här är fan i mig viktigt på riktigt.